Ja, en liten filmsnutt ifrån Storfjorden på västra sidan får man säga. Det är ut med E6:an, E8:an. Norr om Sverige, precis norr om Treriksröset. Jag vet inte vad det kan vara, 5 mil. Någonting sånt, men vi har inte åkt där. Jag har stannat med viken här för att ta en fika. Kommer ni från Tromsö närmast. Det är skapligt fina förhållanden. Här står Ann-Sofie och instagrammar. Det här är alltså början på Storfjorden. Eller slutet om vi nu ser det. Så jag minnar ut åt det hållet. De där syns med alla små hus med en. Det är så mäktigt. Naturreservat där bergen har hemma. 1500 meter toppar.